Hej alla underbara prenumeranter som följer oss. Men även ni som inte har hittat prenumerera-knappen ännu men sökt febrilt. För er vill jag bara säga, här är den. Och passa även på att trycka på klockan och välj alla. Så får ni en avisering när vi släpper nya filmer gjord just för dig. Sådär ja, nu har ni tryckt på prenumerera så nu kommer vi aldrig gå skilda vägar igen. För nu är våra resor även era resor. I den här filmen ska vi ta oss tillbaka till tiden innan allt började. Det här äventyret utspelar sig på den tiden då YouTube ännu inte var uppfunnet. Ja, i alla fall långt innan vi startade kanalen Hudik People för lite drygt ett år sedan. På den här tiden tog man mest bilder till familjens fotoalbum och man hade knappt en tanke på att man kunde använda kameran till att filma som man gör idag. Så tyvärr så kommer den här filmen vara som en gammal stumfilm. Eller ja, i alla fall ett hopklipp av massa bilder vi tog när vi var i New York. Det där året vi fyllde 50 bast. Eller 50 best som de säger over there. Hur som helst så känns det väldigt egoistiskt om vi skulle sitta här flera år efter att veta att det bara var vi som fick njuta. Men nu är det game change för nu ska ni också få ta del av underbara New York. Så håll i hatten och svälj lussekatten. Vi hoppas att ni har överseende med avsaknaden av rörliga bilder i det stora hela och att ni kan njuta av vår gemensamma resa i alla fall. Vissa bilder fotar jag stående och försökte att inte ta med dem, men en del har jag tagit med i alla fall och har fyllt ut den så att det blir liggande för att filmen ska se bättre ut. Så därför kan vissa bilder se lite underliga ut, men det hoppas jag att ni inte ser. Men om ni gör det så vet ni varför. Så där, luta tillbaka, ta fram popcorna, nu kör vi. Vi ska göra en tidsresa till New York och året är 2017. Året efter David Bowies tragiska bortgång. Så tyvärr hann jag aldrig träffa ikonen själv. Men vi besöker bostaden där han bodde i alla fall. För övrigt hade U2 en konsert i New York ett par veckor innan vi var dit som vi inte hade en aning om innan. Så den missade vi också tyvärr. Men vi hade fullt upp med att utforska denna fascinerande stad med alla sevärdigheter från alla vyer. Både från undermarken med tunnelbana som från ovan med helikopter. Denna stad kommer vi besöka igen hoppas jag. Vi bodde på hotell Pennsylvania som vi såg i början på filmen. Ja, den första bilden efter introt. Hotellet är stort och enkelt, något för dig som vill ha ett riktigt bra läge mitt på Manhattan. Det öppnades 1919 och var en gång i tiden det största hotellet i världen. Mitt emot hotellet ligger Penn Station och Madison Square Garden. Från hotellet Pennsylvania har du gångavstånd till Empire State Building, Macy's, Broadway och flera andra kända sevärdigheter i New York. Tidigare samma år hade vi besökt Kroatien. Det hade inte varit så kall vår på 100 år som när vi var dit. Men som kompensation så hade det inte varit så varmt i New York heller på 100 år som när vi kom hit. Jag fick till och med solsting och blev febrig och sängliggande på hotellrum i ett dygn. Så kära Anneli fick ju gå ut och leta efter apotek och köpa febernedsättande medicin till mig. Ja, hon kom hem med lite blåa tabletter som jag skulle ta. Jag kan tänka mig vad hon hade sagt, typ I got a man on the hotel room and he can't get up. Och så fick hon de här blåa pillerna. Ja, jag tog i alla fall ett och ja, hur som helst så var det superpiller för jag blev pigg som en mört och kom på fötter ganska fort. Anneli hade även passat på att köpa pizza på vägen hem. Hon hade beställt en pizza och det frågade om hon verkligen skulle ha en hel pizza. Och det skulle hon ju såklart. Men det hon inte visste var att i USA så beställde man en bit av en pizza och inte en hel. Så den här var gigantisk som en jättestor familjepizza så vi behövde inte gå hungriga i alla fall. I USA är det alltid så att man betalar allt i förskott, som till exempel om man ska hyra en bil. Går bilen sönder eller om något annat har hänt och det inte finns någon bil när det kommer fram så är det kört. Du ska inte tro att du får pengarna tillbaka. Likaså var det när vi bokade helikopterresa. Vi fick betala 4 000 kronor och skulle det vara så att det inte skulle gå att flyga den dagen så kunde i alla fall pengarna fara och flyga. Vi hade kanonväder hela resan, förutom när vi skulle ut med helikoptern såklart. Då började det regna och när vi kom fram sa det att flygningen var inställd på grund av regn. Vi gick med oloket därifrån, men så tittade jag upp och sa till väderguden: skärp det för fan. Eller nej, skärp det sa jag nog bara. Du har ju varit med oss hela resan och vi har verkligen uppskattat att ha dig med. Så utan dig vore ju inte resan ens hälften så rolig och spännande. Så svik oss inte nu, kära vädergud. Guden som visade sig vara en gudinna som hette Solveig hade en enorm utstrålning och log mot oss och sa: kom upp så får jag ge dig en kram. Så vi gick tillbaka och sa: titta, nu ler ju solen mot oss. Kan vi åka då? Ja, vi väntar 10 minuter, sa de. Ser det bra ut då så kan vi lyfta. Så efter 10 minuter när vi skulle gå och sätta oss i helikoptern så ville de ha 10% i dricks förstås. För man ska alltid betala dricks i USA även om man redan betalt allt.
Det var bara ett krux. Man kunde inte betala med dricks med kort, utan det var kontanter som gällde. Så vi fick ytterligare 10 minuter på oss att ta fram kontanter, annars fick vi inte åka. Gissa om vi fick springa för att leta en bankomat för att ta ut snabba cash. Vi hade tur och hann tillbaka precis innan det tänkte låsa. Vår lycka var nådd, för vi fick äntligen gå in och sätta oss i helikoptern och bege oss upp till Solveig som strålade mot oss, och jag kände hur vi blev solkysst. Och frihetsgudinnan vinkade åt oss och kom med hejarop. Jag tror det var efter det som jag fick solsting och feber och började yra. Allt bara snurrade där uppe. Ja, tack och lov för det, annars hade vi störtat, för det var ju propellern som snurrade där uppe. Nu funderar ni säkert hur jag kunde prata med gudarna i New York, jag som är så kass på engelska. Men det visade sig att det även hade svenska kyrkan i New York, tack och lov. Fotografen som jag fotade i början, Louis Mendes, är en av världens mest kända streetfotografer. Men det visste jag inte när jag tog bilden. Det fick jag reda på långt senare när jag vann en fototävling på Facebook med den där bilden. Jag tyckte även att det var den bästa bilden på Louis som man hade sett, så jag blev ju lite stolt över det. Louis säger sig inte ha mycket till övers för andra fotografer som går runt med sina kameror inställt på autoläger och printar bilder på sina små bärbara skrivare. Mendes använde polaroidfilm och lite annorlunda teknik för att få sina bilder sålda. Men i snart 40 år har han livnärt sig på det, så det verkar ju funka. Här har vi en som tagit sig vatten över huvudet, men han dog med flaggan i topp i alla fall. Wall Street symboliserar den amerikanska finansvärlden, och den har till och med en egen film som ni säkert sett. På Wall Street står även den berömda Charging Bull, en staty av en tjur gjord i brons. Den lockar till sig massor av turister, och tjejerna slåss om att få komma fram och känna på tjurens pung. Männen känner mer på hornen medan barnen klappar den på nosen, vilket ska bringa lycka. Det som inte känner på den, det är säkert riktiga tjurskallar, kan jag tänka mig.
Vi befinner oss nu inne på One World Observatory. Det är den högsta observationsdäcket i New York. Du tar dig upp till 102 våningen på bara 47 sekunder och kan njuta av 360 graders utsikt över hela staden. Observationsdäcket på One World Trade Center har 3 våningar med utsikt över bland annat Midtown Manhattan, Frihetsgudinnan och Brooklyn Bridge. Ja, där är väg då. Här är lockgöra. Thank you for visiting One World Observatory. Efter terrorattacken den 11 september 2001 blev Ground Zero ett minnesmärke för offren av terroristattackerna mot World Trade Center 2001 och alla de som dog i den tidigare bombningen av WTC den 26 februari 1993. Monumentet öppnades för allmänheten den 11 september 2011. Alla kan besöka 9/11 Memorial gratis. Alla de som omkom har fått sina namn skrivna i ramen som omger Ground Zero. Många stoppar ner minnesmärken i namnen. Det var allt från rosor till amerikanska flaggor eller andra saker för att hedra minnet av sina anhöriga. –2017 var ju också året då Donald Trump blev president första gången i USA. Och Trump skulle besöka New York den här dagen, så det var en enorm säkerhet, så det var många helikoptrar uppe i luften. Både militär och New York City Police Department, NYPD som de heter. Trump satt nog i det här vita planet som jag fotade, för det var eskorterat av otroligt många helikoptrar när det skulle gå ner för landning. Jag lyssnar ju mycket på Bowie i mina unga år och jag kallades även för Bowie. Även idag finns det gamla polare som knappt vet vad jag heter på riktigt. De kallar mig fortfarande Bowie. Så det är med stor sorg och saknad vi besökte David Bowies adress här i New York. Man målar lätt upp New York som en fin, trevlig stad. Men det fanns även massa skit på gatorna, måste jag säga. New York Public Library på Manhattan är den klassiska byggnaden med den stora trappan flankerad av 2 lejon i marmor, vars officiella namn är Stephen A. Schwarzman Building. Det öppnas efter flera års bygge sina dörrar år 1911. Du kan besöka den här Bauhaus-artade byggnaden helt gratis samt använda internet och tillgängliga arbetsytor helt gratis. Nej, nu ska jag vila rösten en stund, så nu får en bättre röst göra sig hörd, en som verkligen kan det här med att prata. Vi hamnade mitt i en filminspelning, men tyvärr vet vi inte vilken film det var. Ni får gärna hjälpa oss om ni skulle känna igen den. Ja, men det där rullar väl på bra, måste jag säga. En annan som rullar på bra var den här killen.
Flatiron Building, Strykjärnshuset, är en byggnad på Manhattan. Den 87 meter höga skyskrapan har 22 våningar och var en av de högsta byggnaderna i New York när den uppfördes 1902. Byggnaden står på en trekantig tomtyta i korsningen mellan Broadway, Fifth Avenue och 22nd Street. Husets form var inte en följd av någon arkitektoniskt originell formgivning, utan för att utnyttja den extremt dyra tomtmarken på Manhattan maximalt. Byggnaden ritades så att huskroppen precis gick ut efter tomtgränsen mot trottoaren, och den är bara 1,8 meter bred vid den smala änden. Planet Hollywood är en restaurangkedja med filmtema, precis som Hard Rock Café har med musiktema. Här kan du äta gott och bara njuta av maten och även gå och njuta av alla filmföremål. Inredningen är en stor bidragande orsak till att stället besöks flitigt. Överallt syns filmrelaterade föremål. I montern finns kläder och redskap som har använts i olika kända filmer. I taket hänger det också en hel del spännande föremål. Runt om i restaurangen hänger tv-apparater som sänder musikvideosar från Planet Hollywoods egen kanal. På nedervåningen ligger en Planet Hollywood-butik där man kan köpa rekvisita såsom t-shirt, munkjackor och annat med Planet Hollywoods loggan på. Bara komma in och shoppa loss. Grand Central Terminal är den största tågstationen i världen och den är absolut värd ett besök. Den består av 44 perronger och 67 spår, men mest fascinerad blev jag av den enormt urtjusiga guldklockan som stod där i mitten, och den förgyllde hela min tillvaro. Det är den enda klocka jag vet som fått tiden att stå still för ett ögonblick. Ja, om man inte räknar med trasiga klockor och det som fått batteritorsk då förstås. Ja, ni ser ju själv vad vacker den är. Central Park är en stor park på Manhattan. Parken är konstgjord anlagd med bitar av orörd natur och varje år besöker närmare 42 miljoner människor parken som utgör en central punkt av Manhattan. Och de breda vägarna i Central Park de är helt fria från vägtrafik. Det finns alltid en uppsjö av olika attraktioner och aktiviteter oavsett om det är vinter eller sommar. Det finns alltid någonting att göra här. Det är den mest populära inspelningsplatsen i hela New York. Mer än 350 filmer har spelats in i Central Park. Central Park är lika stor till ytan som 16 miljoner New York-lägenheter och parken är större än hela Monaco. Det gick åt mer krut än vad som användes i det amerikanska inbördeskriget för att spränga plats för de 4 vägar som går genom parken. Efter att John Lennon från Beatles blivit skjuten utanför sin lägenhet nära Central Park 1980 anlades momentet Strawberry Field på denna plats i Central Park där John Lennon älskat gå till. Momentet är en symbol för fred. Många fans lämnar blommor, dikter, tänder ljus för att hylla hans minne.
Trump har mycket pengar förstår man när man ser ett av hans 5-stjärniga lyxhotell som ska vara riktigt fint även invändigt. Väldigt många kändisar väljer att bo där. Säga vad man vill men det stod ut rejält och gick inte att missa och visst var det pampigt. Ja, nu blev han ju president igen men efter 4 år så får han nog ge sig in på hotellbranschen igen för det såg han ut att klara galant. Brooklyn Bridge är den äldsta hängbron i New York. Den sträcker sig över East River från Manhattan till Brooklyn och blev världens största hängbro när den var klar. Det var också den första hängbron vars konstruktion använde sig av stålvajrar. Arbetet med att bygga bron påbörjades 1869. Bron invigdes 14 år senare den 24 maj 1883. Första dagen korsade 1800 fordon och 150 300 personer bron. Brons huvudspann är 486 meter och kostnaden för att bygga bron uppgick till 15 miljoner USA-dollar. Runt 27 personer förlorade livet i samband med att bron byggdes. Den 30 maj, en vecka efter att bron invigdes, orsakade ett rykte om att bron skulle kollapsa. En panikartad stämning som resulterade i att 12 personer klämdes ihjäl. När bron invigdes var det den längsta hängbron i världen. 50% längre än den tidigare längsta och blev uppskattat landmärke. I flera år var också brons torn det högsta byggnadsverk i USA. Sedan 1980-talet har bron nattetid varit upplyst med strålkastare för att framhäva dess arkitektur. Bron har gotisk arkitektur med karaktäristiska spetsbågar och anför en punkt där körbanorna passerar genom stentornen. Under Brooklyn Bridge ligger Janes karusell, en vacker gammeldags karusell mitt i ett fyrkantigt glashus. Här kan man ta en tur oavsett väder och vind, med eller utan barn. Ja, det stämmer, Janes karusell är till för unga och gamla. Ingen kommer att titta konstigt på dig om du tar en tur som vuxen, så var inte blyg med att åka med i karusellen. Även Empire State Building har ett observatoriedäck som är öppet för allmänheten och det är där vi befinner oss nu. Empire State Building har varit med i flera 100 filmer, men mest känd är nog King Kong från 1933. Empire State Building finns med på listan över den moderna världens 7 underverk också. Ja, här har vi Times Square. Det finns många saker att göra och se på Times Square. Det är nog det torg som är mest besökt på hela Manhattan. Times Square har många färggranna LED-skärmar och är fylld med olika personligheter. Det är en plats i city där det tas mest selfie och det är ett måste för alla turister. Inte allt för länge sedan så var Times Square inte alls så speciellt, men under 1990-talet ändrade Major Giuliani och Disney Corp Times Square till det ljus- och arkitekturspektakel det är idag. Här har vi Manhattan Bridge. Det är den mellersta av de 3 broarna som går mellan Manhattan och Brooklyn. Ja, som ni ser så bygger om New York nu, så det ni sett i den här filmen kanske inte stämmer längre. Ja, ni får åka dit och kolla själv. Tack för att ni tittade och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så blir vi flera. Puss och kram!